vi ska få 20 minuter för att du får effekt nog efter 20 minuter alltså av dagsljus helst för klockan 11 för någon så är det ända bättre effekt in 60 minuter. Jag husker du fortalte mig att du står ut på verandan på sommaren och bara ser mot solen. Det är jättebra för det är jättebra för sömnen.